Hej på er och välkomna tillbaka till oss på Schmidman och våran YouTube-kanal. Vi har haft lite sommaruppehåll, vi har haft stängt, haft semester och alla varit lediga. Och nu är vi tillbaka, full fart i verkstaden och på webben och i butiken. Idag är jag på väg upp till Linköping där vi ska köra lite långloppsracing ihop med våra vänner i NKM Racing Team. Det är ett 6-timmars race vi ska köra. Vi är 3 eller 4 förare som delar på den här körningen och vi kör en timma ungefär per person åt gången då, så byts vi av. Och det ska bli kul att visa er den här bilen, för det är något som jag har tänkt göra tidigare också. För att det är, om man vill hitta någon form av motorsport som är ganska rimlig budgetmässigt, så är det faktiskt långlopp som man får absolut mest körning för pengarna, skulle jag säga. Där man inte behöver kräma ut så mycket effekt det bara går, utan det gäller bara att bygga en hållbar bil som fungerar och som inte går sönder. Den ska jag sagt, den ska hålla i 6 timmar. Man får poäng för varje kilometer man kör. Så det gäller bara att samla poäng under säsongen. Och har man få problem under året där man bara kan hålla igång körningen så mycket som möjligt, så har man en stor chans att ta hem priser under året. För de flesta team har ju alltid problem någon gång. Och så även vi såklart har haft. Om man är sugen på att köra lite, så är det en perfekt grej att göra ihop med ett par kompisar. Att man går ihop några stycken, köper en billig bil och bygger den relativt billigt. Och så kör man ihop sen. Så det är superkul. Och ja, jag ska visa er lite vad vi har gjort med den här bilen som vi har varit med och sponsrat. Och så får vi se hur det går den här helgen helt enkelt. Så att vi ses där uppe. Kolla, det är ju fan fullt. Annars får vi bara köpa en längre sticka så den når ner. En... kör bara snabbast. Men jag vet ju inte. Då får vi se här. Kör bara snabbast. Vänta lite Robin. Bra kapp i teamet. Spänner på ditt. Leder du? Jag vet jag faktiskt inte, men jag tror det. Jag tror vi kvalar in nästa. Det är inte slut än va? De är ju där ute fortfarande, så ja. Det är svårt att säga. Men bilen känns bra. Den här känns jättebra. Så där då var vi på plats på banan och det är racedag. Vi har besiktigat bilen, fixat lite med den inför racet här. Och första föraren ut är Robin som har kört kvalet och kvalade etta i vår klass. Men jag tror de strök kvalet för att det blev något oljespill eller någonting på banan. Så att alla fick inte chansen att köra. Så att nu hänger det mest på hur snabbt man kommer upp i lineup här. Vi ska faktiskt köra lite pace car med M4 här på plats. Och samla ihop för det är rullande start i detta racet. Så vi ska ut och köra ett varv så alla kommer upp bakom. Och sen så kör vi in och så går starten. Och så är det sagt någonstans en timme då som första föraren. Sen så ska jag köra som förare nummer 2. Ja, så det är väl egentligen det. Mm.
väg upp till tankrutan här. Ska snart byta förare. Första timmen ni kör, då hur ligger vi till? Vi ligger i ledning. Ledning med? Ungefär ett varv. Ett varv. Ett varvs ledning. Så nu gäller det bara att hålla ett lugnt och fint och jämnt tempo här så att inte någonting händer med bilen. Jag har varit ute och kört min andra stint på 1 timme och 15 minuter. Jag är helt färdig. Vi låg på tredje plats, halvvägs in i racet. Jag klantade till det lite och fick sladd och var ute på gräset. Tappade inte så mycket tid på just det, men fick svartslagg. Alltså bestraffning, man får gå in i depån och stanna. Och sen köra ut igen. Så där tappade vi ju... i alla fall typ kanske 2 minuter och ett varv tar ungefär 1 minut och 10 sekunder att köra. Så där, ja, vi tappade lite där och sen så, ja, så vi halkade ner till tredje plats. Men sen har vi kört i kapp, de andra har haft lite långsammare depåstopp än oss. Och det är ofta, alltså, det är svårt att ta in på tiden, man kanske ligger och kör 1-2 sekunder snabbare som bäst. Så att det krävs många varv för att komma i kapp någon den vägen, men är man snabbare in i, när man tankar och så här, så då kan man ta igen en hel del. Så att ja, nu är det bara 30 minuter kvar på racet, så Robin Plater som kör nu. Så vi räknar med vinst. Den, först över mållinjen. Snyggt. Känns bra. Kom med. Jag vill ändå säga okej. Okay. Gjorde du bra? Superbra, fan. Det viktigaste är ju snabbaste varvet idag. Vem som satt där, Victor? Fan, vad kul. Race, när vi kör. Dåligt lagat. Ja, den är full typ. Ja, den blir full när jag kör det. Ja. Ja. Så sista var rött hela tiden så här, ja. no recording. Jag försökte ju typ så här fixa det, jag bara. Vad gör jag det? Så. Nu det håller på att pilla på den under körningen. Men man blir lite konstig när man är ute och kör. Ja, man bara man glömmer bort att spara så här. Börjar pilla med andra saker. Ja, men det var grejer i. Det kom ju upp en sån ruta bara, nej, typ, man. Nu är det fullt, ja, nu är det då försökte jag så här. Var det bara att det var så här, i början var det bara low disk space, att man skulle försöka typ formatera på något vis. Ja. Men sen blev det bara rött. 281 varv, dagens segrare i 60. Varsågod. Här har vi den. Ser du bara? Vi börjar med en skrock. Kolla, kolla. Du skiter ju egentligen i guldet. Det handlar bara om att vara snabbast idag. Nej, det skiter faktiskt. Hur mycket snabbare har du? Jag vet inte. Var du? Nej. 300 delar. Du, var du snabbare? Ja. Var du det? Ja. Nej. Trissan. Vi vågar inte säga något bra. Nej. Men då, när skojar du? Ni åkte på samma tiondel. Men det är ju roligt att du har gått runt och trott att, ja, att du har varit snabbast. Jag trodde att jag körde min egna tid. Alltså när jag såg det. Det är det som är så sjukt, för att jag körde 2-1-0. Alltså samma tid. Ja. Och man ser ju inte decimalerna i skärmen. Nej. Så jag visste liksom fortfarande inte om det var din tid att köra efter eller min. Men till slut fattade jag att det var min. För att jag hade alltid minus på dig på vissa ställen. Ja. Och sen bara såhär, det måste vara jag. Så jag kom in och fick 2 i telefon. Så man, jag får se senaste varmen liksom. Du kan ta pokalen, jag vill ta den här. Fan. Grattis. Tack. Näst snabbaste varmen. Fan alltså. Jag sa det till den här grejen med att det bästa är att Victor kommer inte tro att det är hans eget varv. Så han kommer inte ens jaga det. Nej, precis. Klaga hos teamchefen. Ja. Det var ju bra. Jag höll bilen ihop. Sånt där kör av en gång till. Så här då vart det en första plats i dagens race. Och man kan ju undra sig, vad krävs egentligen för att bygga en vinnarbil? Så att innan vi packar ihop och åker hem, vilket vi alla vill göra som är trötta. Vi har kört och varit igång hela dagen. Men jag tänkte att vi skulle snacka lite med Erik som har byggt bilen. Välkommen till kanalen. Tackar.
Kan inte du bara berätta vad det är för bil och vad du har gjort med den nu? Det är en E46 328som är relativt standard. Schmidmangrenrör, lite bättre stötdämpare, fälgar, däck och bromsbelägg. Ja, och säkerhetsgrejer? Det sitter en ganska enkel burkonstruktion i. Det man behöver ha för att klara sig över en olycka. Just det. Och vad kostade bilen när du köpte in den från början? Det här var ett kap, så att vi gav 11 000 för bilen. Ungefär, vad ska man räkna med för budget om man vill bygga en liknande? Liknande bil, lägg på en 50-60 000. Det är inte värre än så då? Nej. Som ni ser, det krävs inte, alltså är man ett gäng och går ihop och bygger en bil tillsammans så är det inte jättemycket pengar man behöver lägga. Så det är en relativt billig motorsport. Man får jävligt mycket körtid. Jag har kört nästan 2,5 timmar idag totalt. Så jag är helt färdig. Och det är lite det man vill känna efter en hel dag. Helt enkelt på banan. Det var allt för denna gången. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Gilla det här avsnittet om ni gillar det. Och så ses vi nästa gång. Ha det gott!